Vad jag tänkte berätta om lite grann, det är faktiskt hur det ser ut med IPv4 idag. Det är många som har hört det här, vargen kommer, det är slut. Då. Det är mitt återkommande tema, don't panic. Det här är viktigt, men panik gör ingen glad. IPv4 som vi känner det togs i bruk på tidigt 80-tal. Det gav ett adressband på ungefär 4 miljarder adresser eller 256 block av 16, någonting miljoner adresser. Av dem sattes några av för multicast och några för framtida behov, och en del delades ut lite orättvist till stora företag, Apple, IBM och så vidare. De senaste drygt 10 åren så har adressutdelningen gått till så att Diana, som haft den centrala poolen, har gett block av adresser till de olika regionala adressregistrarna, RIPE, ARIN, APNIC och så vidare, som i sin tur har fördelat det här ut till de olika internetleverantörerna, hostingbolag och även då direktkunder. Takten på den här utdelningen har varit ganska hög. Vi hade 104 block kvar år 2000. Sen började det hända saker. ...2010 var lite intressant. Det var här Asien satte igång ordentligt. APNIC drog massor av adresser och jag tror att det var mycket Kina som stod bakom adressbehovet. Det som hände 2011 det var att de 7 sista adressblocken delades ut. De sista 5 fördelades till var och ett av riren med lite speciella regler om hur de ska delas ut. Vi kommer tillbaka till det. Och som sagt, ja, vi är nere på 0 på Jana, men varje RIR har alltså lite adresser kvar. Man fick alltså nya adresser när man hade ungefär hälften av de adresser man behövde när man hade i sin pool. Så fylldes det på. Den här sista bunten finns fortfarande kvar hos RIR:en. Lite grann olika mycket beroende på hur mycket det har gått på de olika. Det här sista blocket jag pratar om, de här 5 sista som delades ut, har väldigt speciella regler. Jag kommer tillbaka till det här sen. Och den stora frågan är egentligen, när tar det slut? Ja, IANA fick alltså slut i februari i år. Och när vi tittar på när de här olika regeringen förväntas påbörja utdelningen ur det sista blocket, så kan vi konstatera att APNIC har redan kommit dit. I mitten av april. Tidigare än vad folk trodde. Jag tror Micke var den som hade närmaste gissningen så långt. Den europeiska myndigheten RIPE räknar själva med att vara nere på det sista blocket i slutet av året. Jag har en känsla av att adressutdelningen kommer att ta fart. Att det kanske sker lite snarare än vad vi tror. ARIN i USA eller Nordamerika pratar om att 2012, kanske lite senare på året. Och för Sydamerika och Afrika så har man ingen säker prognos. Och det beror huvudsakligen på att det delas ut väldigt lite adresser procentuellt. Och det är svårt att säga när de kommer att få slut. Jo, det här sista blocket då. Det här är hårda bud. Ur det sista blocket så får varje lir 1/22, alltså 1024 adresser. De får det en gång. De får det oavsett hur många de egentligen behöver. De får aldrig några fler. Och sen finns det en liten paus om att de ska åtminstone ha ansökt och fått ut IPv6-adresser innan de kan få en sån här tilldelning. 1024 adresser, det är inte mycket att leka med. När man tittar på hur mycket adresser våra svenska internetleverantörer har idag, så är det här nästan ingenting, obefintligt. Dessutom har man då reserverat ur det här blocket lite adresser för oförutsägbara behov. Det här kommer att leda till att
som jag ser det, att vi kommer inte att få några nya ISP:er, åtminstone inte som vi är vana att se dem idag. 1024 adresser räcker liksom inte till att göra en seriös ISP-satsning. Det går att använda till att göra olika typer av transitionslösningar. Det går att göra liksom så här IPv6 till IPv4 gateways och grejer, men det här kommer att bli tajt. Och vidare är det så att inga nya kunder kommer att kunna få PI-adresser. Det vill säga inga företag får adresser till multihoming eller motsvarande ur det här blocket. Jag har inte 100 på hur många sådana som delas ut just idag, men jag vet till exempel att vi på .se just har fått ut sådana adresser. Så att en del går väl säkert ut. Många säger att ja, men det här måste ju gå att göra någonting åt. Det finns ju massor av adresser som utnyttjas dåligt och vi måste kunna återvinna adresser. Och svaret på den här frågan är i princip nej. Det saknas juridik, framförallt i USA, att försöka återkräva adresser från de här stora bolagen som har fått avnät, alltså /8. Det kommer egentligen bara att resultera i stora domstolsaffärer. Man kommer att stämma varandra fram och tillbaka. Och det skulle gå så långsamt så att med tanke på att vi gjorde av med 17 stycken sådana här förra året så är det ingen idé. Det blir så lite så det liksom, det hjälper inte. En annan ganska vanlig tes runt det här är att vi ska återutnyttja de här blocken av adresser som är reserverade för multicast och det som kanske förut hette E-adresserna. Problemet är att det är väldigt mycket hårdvara som är byggd runt det här. Mycket, väldigt mycket mjukvara som är hårdkodad runt de här typerna av adresser. Så att för att kunna utnyttja dem så måste väldigt, väldigt mycket uppgraderas och bytas. Jag ser det så att det skulle vara faktiskt enklare att rulla ut IPv6 fullt ut. Och framförallt, vem vill ha ett sånt här block som kanske inte har full nåbarhet runt hela världen? Är det så att någon ISP inte har bytt ut sin mjukvara för multicast, då kommer man inte att kunna kommunicera med de här adresserna. Så, men vad ska vi göra då? Ja, IPv4, det kommer att bli mera natt. Vi kommer inte att få ut IPv6 fullt ut i tid. Det kommer att bli flera nattar. Patrik höll en presentation för ett par veckor sedan där han visade på när vi kanske har 4 nattenheter mellan slutkund och slutkund. Det är ett sådär lysande perspektiv för olika typer av peer-to-peer-mjukvaror, typ Spotify och Skype. Vi kommer att få större natt. ISP:erna kanske känner att de måste natta hela sin privatkundskrets till exempel. Alla ADSL-kunder bakom en stor natt. Känns jättebra. Inte. Sen har vi också det här, även om det idag sägs från många ISP att ja, ni får 4 adresser per kund eller ni får 5 adresser per kund, så är ju medelutnyttjandet ganska lågt. Men jag tror ändå att när det börjar dras åt så kommer ISP:erna att ändra villkoren i sina avtal och säga nej, ni får bara 1 adress per kund. Punkt. En sak som ganska ofta överses, men det är ju när man nattar, att om flera datorer delar på en IP-adress så kommer ju fortfarande spannet med portar, det vill säga TCP och UDP-portar, att vara detsamma. Och det kommer ju då delas av de datorer som delar på IP-adressen. Sen finns det då ett antal mjukvaror idag, Ajax till exempel och saker, program som Google Earth och de här, som utnyttjar väldigt, väldigt mycket portar när de kör. Och kombinerar man det här med många datorer bakom varje adress i natt och applikationer som drar väldigt mycket portar, så inser man att, vänta nu, det finns faktiskt en begränsning till här. Jag tror att IPv4 är dömt att leda till mera strul med framförallt nåbarheten end-to-end. Och det kommer att drabba då just sådana här applikationer som Skype och Spotify och Voddler och vad de då kan heta. Det finns givetvis andra som använder peer-to-peer, men vi kanske inte behöver gå in på det just nu.
min rekommendation alltid, det är liksom, ja, den här är ju till och med ett år gammal nu. Se till att få med IPv6 i er budget. Börja fundera på det här med utbildning, avsätta tid för att labba lite grann, köpa in saker till labbet. Som Tobbe Eklöf alltid säger, inventera. Gå igenom vad ni har för saker. Gör en plan. Fundera på vilka saker som behöver uppgraderas, vilka som behöver bytas ut. Fundera just på det här med vilka behöver utbildas, för det är nästan alla. Speciellt den här biten. Sitter man med ett avtal hos en internetleverantör som räcker sig över många år, så kanske man måste börja fundera på att antingen omförhandla avtalet. Kan bli dyrt. Man kan fundera på att skaffa en separat internetförbindelse för IPv6. För det här är ju två separata protokoll. Man kan alltså ha två förbindelser. Funkar alldeles utmärkt. Eller så får man helt enkelt byta. Är det så att ens internetleverantör inte är intresserad, så kanske det är dags att vi börjar sätta ner foten och säga nej. Ja, men då är det ledsen, grabbar. Då går vi till någon annan. Någon som kan erbjuda IPv6. Och sen givetvis preventivt att alltid ha med IPv6 i krav, i upphandlingar. Inte för att man kanske kommer att implementera den nu idag eller imorgon, men det är väl lika bra att ha prylar som faktiskt klarar av det här när man väl bestämmer sig för att göra det. Så varför inte sätta igång och kräva det nu?